Situationen är sån att fienden är naturligtvis beredda på att vi kommer, för vi har ju redan varit och hälsat på och knackat. Så de har kapp i luften. Rules of engagement är som förra gången, att vi får angripa det som utgör ett hot i princip. Vi har fortfarande nolltolerans för kollaterala skador, för det är inte Syrien Bona som är våra fiender, utan det är regimen. Och det finns fortfarande civilt flyg i luften. Ryssland har som vanligt satt upp no-fly zones för att irritera oss. De finns på F10-kartan och ni kommer se dem på överblickskartan här. Bland annat så har Kuznetsov varit i Tartus på flottbesök och håller på att lämna, så därför så går de zonerna ihop. Vädret är enligt High Scattered One, det vill säga det utspridda moln med en bollbas på 8200 fot. Vinden är ganska svag, 3 knop. Fortfarande nordvästlig. Och temperaturen är ungefär 22 grader. Och vi startar ungefär 05:45. Jag har satt 05:30. Så att vi har tid på oss innan flighten ska vara uppe, så att säga. Och vi har räknat med en speltid på 60 minuter ungefär från att vi har startat. Plus minus liksom. Har vi försökt klara det och inte lyckats efter 60 minuter, så har vi inte lyckats, så att säga. Men om det är så att vi håller på och flyger in och ska precis släppa bomber, ja, men då är det liksom 10 minuter till är väl ingen fara. Vi är uppdelade på 5 flights och 3, kan man säga, teams. Så Alpha Team består av Sting som är Hornets och Python som är Viper. Det är de som ska angripa vårt primära mål. Sen har vi Rattler och Venom som är Vipers som ska angripa det sekundära målen. Och sen har vi Charlie som är våran kapp idag. Alfas uppdrag är att slå till mot Al-Safiras forskningsbas. Med sig det är Sting som står för bombandet och Python är, ska se till att de SA2-er som skyddar Al-Safira ska ha annat att göra. Team Bravo, där har vi Rattler som ska slå till mot SA5-man som vi skadade förra gången men inte slog ut helt. Och Venom som ska slå till mot den ledningsbunker vi har identifierat i Kuvaires. Generellt navigation är brytpunkt 1 är Bullseye. Så att ni som kan lägga in Bullseye som brytpunkt, jag vet man kan det på F18 så lägger man in, kan man lägga in Bullseye som Bullseye liksom. Så har ni hittat den på brytpunkt 1. På brytpunkt 2 hittar ni reservbasen Gaziantep. Övriga brytpunkter är de mål som ska bekämpas. Det är antingen om man då till exempel Sting Flight där är målpunkterna exakt på målen och i övriga flight så ligger de i rätt härad så att säga. Och sista brytpunkten är Incirlik, våran bas där vi startar och landar idag. Och vi startar och landar bana 05 på Incirlik och bana 28 tror jag på Gaziantep. På Gaziantep kan det förekomma civil trafik så att det gäller att ha koll innan man landar och även innan man startar. Samt att det finns ett område som är en platta som är avlyst för vår verksamhet så vi inte står i vägen på terminalområdet och så. Ni kommer att se vad som är våran del av Gaziantep. Jag har ett förslag på startordning här. Rattler först. Sen Hornet tätt följd av Python. Och sen Sting och Venom sist. För Sting kan ju inte göra så mycket förrän Rattler och Python har gjort sina jobb. Och Venom är ju beroende av Rattler.
Och Hornet är ju också beroende av Rattler faktiskt. Alla flightkort finns inlagda som kneeboard. Och vi tackar Skater för mallen. Och vi har då som resurser lufttankningsflygplan, AWACS, störflyg. Och så är det, har vi ett kryssningsrobotanfall mot Cuveires planerat från USS Toledo. Och här har vi då kartan, så vi har Incirlik här uppe. Och Gaziantep ligger också norr om syriska gränsen. Sen ligger målet som vi ska slå till, ligger precis här mellan Aleppo och Abu al-Duhur ungefär. Jag ser min markör så. Bullseye ligger då på Hatay, men Hatay är inte ett aktivt fält vi kan använda den här gången. Bara så ni vet det, utan det är bara Bullseye. Så att när ni hör Bullseye calls så vet ni att det är därifrån. Mother Hornet flight to ship Hornet airborne. Ah, very good. Lycka till. This is United States aircraft on channel 16. United States aircraft are conducting an operation over Syrian airspace. Do not interfere with United States operations or you may be fired upon without warning. This is your final warning. Haggis, har du koll på bad guyen som är hund 1? Nu har du honom på länken. 18 nautical från dig, har du koll på den? Jag så ser honom. Shooter Harnum. Shooter har låst bandit. Vektor 0-9-0. Ja, det stämmer. Shooter Fox 3, 090. Shooter Splash Hostile. Bra. Hur går det med bombningen då? Jag har inte sett, jag har hört några om några bombningar av vad det du skulle göra. Stingfighter samtliga nedskjutna i luften, är precis lyft från basen. Det ligger en till strax. Ja, vi får hjälp på honom. Vektor 217 från dig, Haggis. SFOM. Och 28 nautical bort. 28 000 fot. Bad guy i fireball. Runt er också, så pass på. Splash in, Ishit. Mother Rattler, two ship ready for air-to-air task. Okej, han är på. Den ska vara... Yes, jag ser den.
En lugnt, det gör jag. Kör du ställ ut. Inte gå in på färgen 005 eftersom det är klångfinal. Ska inte gå in på final alltså. Biscuit skjuter, ni har koll på varandra. Har jag. Tätt bomb från active. Brother, du kan inte landning om du vill. Yes, jag går in. Märkte att vi landade lite olika ställen på banan. Den där förbannade luftbromsen är som en där jävla stor flap, så den kysste mig i sista ögonblicket. Okej, jag stannar i andra delen av den här tiden.